idag ska vi testa grejer. Och vi kommer testa olika grejer. Och idag är det nu. Ja, och förlåt om jag syndes. Och idag har jag med min kompis Anna, det var det jag viskade. Och vi tänkte testa. Vi har redan testat de här, så vi lägger in dem i skåpet. Men jag har aldrig, har du testat? Den här har vi testat, fast det är några andra som äter. Det är typ, ja det är typ min familj, det är typ. Jag vet inte om det är starka, jag tror det ser ut som starka. Så här ser en påse ut. Ja, och nu ska vi testa. Ja, men du får inte vara för ivrigt. Jag vet inte vad vi ska testa här. Men så här ser de ut när det är. Lukta. Okej, vi tar bara ett. Nej. Ett. Två. Och vi kommer köra fem. Ett till fem. Du måste sätta hela. Ja. Och det är så. Tre. Ja. Tre. Tre. Nu behöver vi ta med en gång. Hej. Nej, varför säger jag hej? Men vi kommer tillbaka snart. Nu är vi tillbaka och vi ska testa te. Oj. Citronte. Fast det är inte vanligt så här te. Utan vi ska göra det på ett olika sätt. Vi kommer koppa en kropp av det. I munnen. Sen hälla vatten. Och sen så kommer det bli te i munnen. Och jag är lite nervös på det här, för jag vet inte om det ska vara äckligt. Om du hämtar två glas vatten. Och det kommer vara typ såhär ljummigt vatten. Inte såhär kallt eller varmt. Eller så ska man ju ha varmt. Men det behövs inte. Vi tar citronte, fast jag har andra te. Då ska jag komma in och pappa. Nej. Ja, vi har typ två te på sig där. Så ta vatten i dem. Så. Gymmet. Ja, jag gillar fram min pappa kommer så på sig utan att säga något. Men där nere står det lemon. Det betyder citron på engelska. Så vi kommer göra så här. Oj, jag tror det är skit. Vi kommer stoppa den här i munnen och inte göra någonting. Liksom. Ja. Och så kommer jag ha tråden utanför. Så kommer vi ta vatten och sen kommer vi testa. Men det blir inte vatten för att testa mig. Jag har aldrig i livet testat, aldrig i hela livet. Kommer vi vara för mesta? Nu har vi kommit på ett annat grej. Vi ska ta jordgubbssaft med salt. Och vi kommer ta ganska mycket salt. Ja. För att det ska smaka någonting. Så om man tar bara en typ 10 risk. Och vi har samma glas här, eller hur? Vi kommer inte ta så mycket saft.
typ halva glaset. Men jag vill ha. Så. Och den här. Och sen kommer vi ha salt och det här kylskåpet. Största, utan vi kommer inte ta den största, utan vi kommer få den här. Fast det kan bli väldigt äckligt om man tar den. Åh, oh, mycket du tar! Jo, men det ska du också. Inte jättemycket. Kolla, det ligger på botten här, så jag ska ta en sked och blanda. Så mycket som jag tog. Men hallå, våga lite. Lite till. Nej, jag menar lite, lite. Gud, alltså man ser det här att det ligger sig på botten. Ja, men på mig är det. Jag vill ska stå lite till. Det luktar inte. Det luktar ju jordgubbsaft. Ett, två, tre. Det var inte alls, det smakar ju saft. Kolla, ska vi visa hur mycket jag hade. Smaka. Smaka det där. Va? Smaka det där, det är jättefarligt. Säg ju så, sådär mycket hade jag. Och jag kommer då. Alltså det ligger salt kvar. Ja, jag vet. Ses i nästa video. Nej, vi ses efter pausen. Nej, ja, vi ses snart. Okej, vi ska göra en sån här havremacka med en krydda. En krydda och smör. Så vi håller på att fylla på lite smör här. Och min mamma säger att det är gott. Så vi tänkte testa det. Nu så, jag tror det kommer vara gott. Jag gillar mammas smaker, men ja, inte tonfisk då, som jag hoppar. Men jag är klar nu. Okej, kan du ställa in den medan jag väntar? Här, det heter aromat. Heter det? Jättegott, ser du va? Med sån här macka. Och smör. Så. Och Alva, jag får hälla åt dig för att du kommer att ta för mycket, okej? Det är aromat som det heter, det ser ut sådär. Och vi kommer att testa på tre. Tre, två, ett. Ät. Fyra. Jag tar fyra och den här. Sen kommer jag med. Ja.
får komma med. Ja, 4,5. Mm, då är det lite för salt. Lite starkt på det. Mm. Det är inte starkt som chili. Det var stark smak, inte chili smak så här. Kom tillbaka när det är för dig. Ja.